Till veckans julklassiker. Och före allt vad Bergman, Ångest och Norén-jular hette så fanns ju Hjalmar Söderberg och hans Pälsen. Det var en kall vinter det året. Människorna krympte ihop i kölden och blev mindre, utom de som hade pälsverk. Häradshövding Rickard hade en stor päls. Det hörde för övrigt nästan till hans ämbetsåligganden. Ty han var verkställande direktör i ett alldeles nytt bolag. Hans gamle vän doktor Henk hade däremot icke någon päls. Istället hade han en vacker hustru och tre barn. Doktor Henk var mager och blek. Somliga människor blev feta av att gifta sig. Andra blev magra. Doktor Henk hade blivit mager. Och så blev det julafton. Jag har haft ett dåligt år i år, sa doktor Henk till sig själv när han vid tretiden på julaftonen just i middagsskymning var på väg upp till sin gamle vän John Rickard för att låna pengar. Jag har haft ett mycket dåligt år. Min hälsa är vacklande, för icke säga förstörd. Mina patienter har däremot kryat upp sig nästan hela sällskapet. Jag ser så sällan till dem nu för tiden. Jag kommer förmodligen snart att dö. Ja, det tror min hustru också. Det har jag sett på henne. Det vore i så fall önskvärt att det inträffade före utgången av januari månad, då den förbannade livförsäkringspremien ska betalas. Då han hunnit till denna punkt i sin tankegång befann han sig i hörnet av Regeringsgatan och Hamngatan. Då han skulle passera gatukorset för att sedan fortsätta ner åt Regeringsgatan halkade han på ett glatt slädspår och föll omkull. Och i detsamma kom en drosksläde körande i full fart. Kusken svor och hästen vek instinktsmässigt åt sidan. Men doktor Henk fick likväl en knuff i axeln av den ena meden och dessutom fattade en skruv eller spik eller något liknande tag hans överrock och rev en stor lucka i den. Folket samlades omkring honom. En poliskonstapel hjälpte honom på benen, en ung flicka borstade av honom snön. En gammal fru gestikulerade kring hans trasiga rock på ett sätt som antydde att hon skulle ha velat laga den på stället om hon bara kunnat. En prins av det kungliga huset som händelsevis gick förbi tog upp hans mössa och satte den på huvudet på honom och så var allt bra igen. Utom rocken. Fy fan så du ser ut, Gustav, sa häradshövding Rickard då Henk kom upp till honom på hans kontor. Ja, jag har blivit överkörd, sa Henk. Är det just lik dig, sa Rickard och skrattade godmodigt. Men inte kan du gå hem på det där sättet. Du kan gärna låna min päls och skicka en pojke hem till mig efter min överrock. Tack, sa doktor Henk. Och efter att han lånat de 100 kronor han behövde till han. Välkommen till middagen alltså. Rickard var ungkar och brukade tillbringa julaftonen hos Henks. På hemvägen var Henk i bättre lynne än han varit på länge. Det är för pälsens skull, sa han för sig själv. Om jag varit klok skulle jag för länge sedan ha skaffat mig en päls på kredit. Det skulle ha stärkt mitt självförtroende och höjt mig i människornas aktning. Man kan inte betala så små honorar åt en doktor i päls som åt en doktor i vanlig överrock med uppslitna knapphål. Det är tråkigt att jag inte har kommit tänka på det förut. Och nu är det för sent. Han gick ett slag genom Kungsträdgården. Det var redan mörkt och det hade börjat snöa på nytt. Och de bekanta han mötte kände icke igen honom. Vem vet för övrigt om det är för sent, fortsatte Henk för sig själv. Jag är inte gammal ännu och jag kan ha misstagit mig i fråga om min hälsa. Jag är fattig som en liten räv i skogen, men det var också John Rickard för inte så länge sedan. Min hustru har varit kall och ovänlig mot mig senaste tiden. Hon skulle säkert börja älska mig på nytt om jag kunde förtjäna mer pengar om jag vore klädd i päls. Det förefallde mig som hon tyckte mer om John sedan han skaffat sig päls än hon gjorde förut. Hon var visst en smula förtjust i honom som ung flicka också, men han friade aldrig till henne. Han sa tvärtom till henne och till alla människor att han aldrig skulle våga gifta sig på mindre än 10 000 om året. Men jag vågade.
Och Ellen var en fattig flicka och ville gärna bli gift. Jag tror inte hon var kär i mig på det sättet att jag skulle kunnat förföra henne om jag velat. Men det ville jag ju inte heller. Hur ska jag kunna drömma om en sån kärlek? Det har jag inte gjort sedan jag var 16 år och för första gången såg Faust på Operan med Arnoldsson. Men jag är likaväl säker på att hon tyckte om mig den första tiden vi vore gifta. Man misstar sig inte på sådant. Varför skulle hon inte kunna göra det än en gång? Under den första tiden efter vårt giftermål sa hon alltid elakheter åt John så ofta de träffade varandra. Men så bildade han bolag och bjöd oss på teater ibland och skaffade sig en päls. Och så tröttnade min hustru naturligtvis med tiden på att säga elakheter åt honom. Henk hade ännu några ärenden att uträtta före middagen. Klockan var redan 17:30 när han kom hem, fullastad med paket. Han kände sig mycket öm i vänstra skuldran, eller så var det ingen som erinrade honom om hans missöde på förmiddagen, utom pälsen. Det ska bli roligt att se vilken min hustru kommer att göra när hon får se mig klädd i päls, sa doktor Henk för sig själv. Tamburen var alldeles mörk. Lampan var aldrig tänd annat än under mottagningstiden. Nu hör jag henne i salongen, tänkte doktor Henk. Hon går så lätt som en liten fågel. Det är eget att jag ännu blir varm om hjärtat var gång jag hör henne steg i ett angränsande rum. Doktor Henk fick rätt i sin förmodan att hans hustru skulle ge honom ett älskvärdare mottagande om han klädd i päls än hon eljest brukade göra. Hon smög sig tätt in till honom i tamburens mörkaste vrå, lindade armarna om hans hals och kysste honom varmt och innerligt. Därefter borrade hon huvudet i hans pälskrage och viskade: Gustav är inte hemma ännu. Jo, svarade doktor Henk med något svävande röst medan han med båda händerna smekte hennes hår. Jo, han är hemma. I doktor Henks arbetsrum flammade en stor brasa. På bordet stod whisky och vatten. Häradshövding Rickard låg utsträckt i en stor skinnklädd länsstol och rökte en cigarr. Doktor Henk satt hopsjunken i ett soffhörn. Dörren stod öppet i salen där fru Henk och barnen höll på att tända julgranen. Middagen hade varit mycket tyst. Endast barnen hade kvittrat och pratat i munnen på varandra och varit glada. Du säger ingenting, gamle gosse, sa Rickard. Sitter du kanske och grubblar över din trasiga överrock? Nej, svarade Henk. Snarare över pälsen. Det var tyst några minuter innan han fortsatte. Jag tänker också på någonting annat. Jag sitter och tänker på att detta är den sista jul vi firar tillsammans. Jag är läkare och vet att jag icke har många dagar kvar. Jag vet det nu med fullkomlig visshet. Jag vill därför tacka dig för all vänlighet du på sista tiden visat mig och min hustru. Åh, du misstar dig, mumlade Rickard och såg bort. Nej, svarade Henk. Jag misstar mig icke. Och jag vill också tacka dig för att du lånade mig din päls. Den har förskaffat mig de sista sekunder av lycka jag har känt i livet.